Ja, Kajsa, då var första SM-finalen avgjord. Hur är känslan? Taggad inför nästa. Det är bara hem och byta tag i det igen. Ja, du har slitit som en råtta där bak i Libro-positionen. Hur känns det att spela i Duveholmshallen igen i en SM-final? Jag tycker det är jättekul att spela i Duveholmshallen. Det är alltid sånt tryck och liksom... Nu har vi också jättestor klack med oss och svarta klacken också. Det är jättekul. Bra stämning. Ja, jag håller med dig. Jag tycker också att er klack var jätteduktiga idag. Jag förstår att det är en god hjälp. Ja, det är det alltid. Alltså det, jag tycker om när det är mycket liv. Så det är bara roligt. Hur är det nu? Nu kommer ni från Ängelholm. Hur var de matcherna kontra den här matchen? Ja, gud. Det har varit så mycket matcher nu så jag är helt snurrig. Men det var ju lite tajtare. Alltså, vi hade jämnare matcher mot Ängelholm än vad vi hade mot Katrineholm den här matchen. Men det är ju 5 matcher som vi ska spela så vi har mycket att ta igen. Ja, när du säger snurr i huvudet så förstår jag. Långa resor, tajta matcher och nu gäller det att fokusera på ett nytt lag. Och nu har ni 2 dagar på er att göra det. Det grejar ni väl, eller? Ja, det är klart vi gör det. Det låter bra. Hallen blir full också eftersom det är fri entré där borta. Ja, det hoppas jag verkligen. Så kom alla. Kom. Bra. Tack för den här gången och lycka till. Tack så mycket.